ska vi titta på konst, och det är inte vilken konst som helst. Den är väldigt stark, skulle jag säga, ett starkt uttryck. Och Alexander Klingspor, som jag har bjudit in, som är konstnär och som också har slagit sig fram, inte bara här utan i New York, vilket inte är lätt, har nu, är aktuell med utställning här i Stockholm, Valdemars udde på Djurgården, med en utställning som heter Resenär. Stämmer. Pågår fram till maj. Vilket datum sa du nu då? Utställningen pågår fram till 27 maj. Ja, så vi ska gott om tid att gå och titta. Absolut. Men du, det här är ju en... Dels är din story otrolig, att du liksom tidigt vet att det här är... Jag brinner för det jag ska göra och knacka på. Vi satt och pratade om det. Aldrig ger dig. Ja. Och många dörrar stängs när de har öppnats, men du fortsätter. Precis, precis. Ja. Jag bestämde mig för att jag skulle göra någonting av den här talangen när jag var 16 år gammal. Mm. Och jag visste inte riktigt vad det innebar att vara konstnär, så jag bestämde mig för att bli illustratör till att börja med. Och jag började som illustratörassistent hos en lärare här i Stockholm, som heter Michael Boston. Mm. Och därifrån så gick resan ganska snabbt över till USA, där jag träffade några Michaels lärare. Och de ringde i sin tur några av sina kollegor, och sen så plötsligt så hade jag då en resa som tog mig från östkust till västkust, längs med hela USA. Mm. Och nu är du tillbaka hit och ställer ut här. Ja. Vilket är jätteroligt. Men vi ska ta och titta på lite bilder innan vi tittar på tavlorna i studion. Du får berätta, för det här är också en slags resa. Det här är Stockholm. Precis. De här målningarna finns nu på Valdemars udde. Mm. Och de beskriver, den här utställningen är designad så att den går genom Stockholmsnatten, som är någon form av kronologisk början på min utställning, från tidigt 2000-tal. Ensamhet och isolation som jag upplevde när jag kom tillbaka från USA till Stockholm och jobbade väldigt mycket i, var vaken mycket på nätterna och jobbade. Och vandrade runt, ser det ut som i det här. Absolut. Ja. Men sen så går resan också inåt i de ställena där folk fortfarande håller på. Precis. Vakna. Ja, precis. Sen går de ju till interiörerna i staden. Ja. Och där kom då konsumtionen väldigt snabbt in. Ja. Just lätta förstörelser och konsumtion blev en form av tema som jag kunde spela på väldigt mycket. Ja. Och här ser man också, det är väldigt starka uttryck i dina bilder. Man, det ser inte bara ut som det är snälla människor där. Nej, jag tror att cyniskt ja, jag tror att det är många karaktärer som utnyttjar sina, ska man säga, sin styrka på det sämsta sättet kanske. Och sen är det ju också en fascination, det finns en psykologisk laddning över att samlas kring ett bord och äta någonting som har levt och dött. Mm. Och när man då sätter en djurdel mer beskrivande på ett bord, så tycker det för mig blir det väldigt mycket starkare laddning. Mm. Ja, det är häftiga bilder och vi kan se mer av det här. Det är väldigt många som är upptagna av sig själva också, tänkte jag när jag såg dina bilder. Absolut. Narcissistiska på något sätt. Ja, visst. Jag känner att mycket av den här urbana miljön som jag målar, jag vistas i de här miljöerna själv och många gånger så träffar jag på sådana här karaktärer. Mm. Och det är ju också ett... På något sätt, som konstnärens roll är också väldigt självupptagen och självfokuserad. Ja, du är en betraktare och går inte in riktigt, utan du, annars skulle du inte ha sett allt det här. Jag tror att jag är både delaktig och betraktare. Ja. Hur kom den här till som är på min sida här? Det är ju en... Ja, berätta. Det här är någon du vet känner till som har fått stå modell, eller båda? Absolut. Det här kom till för att 2008 så hade jag just flyttat till New York och bodde i Chinatown och började botanisera i Lower East Sides burleska värld. Mm. Och det här var då den här ökända klubben The Box, som då på den tiden var väldigt het. Och jag kontaktade direktören på The Box och frågade om jag kunde få måla deras talanger, vilket han tyckte var en fantastisk idé. Mm. Och då lärde jag känna de här människorna, vilket är det var en väldigt intressant resa och väldigt fascinerande och inspirerande. Mm. Det här är Rudy McCudgey som står här och bär på Lee McGowan. Mm. Och Rudy McCudgey är tredje generationens akrobat från Italien. Mm. Och hans dåvarande partner Lea som är akrobat och ballerina. Och otroliga ansiktsuttryck. Men på din sida där, då är det något helt annat. Då har vi rört oss utifrån staden. Ja, precis. Den här, mitt universum rör sig i en urban miljö. Och sen plötsligt så letar sig mina karaktärer ut till stadens kanter.
och släpper de mer jordiska begären och vill gå upp i någonting mer esoteriskt. Mm. Det tror jag är en längtan från min egen sida. Jag tänkte att du säger inte en längtan hos dig också. Ser absolut, ut det blir en mättnad i det här. Och hela utställningen egentligen är ju designad på det sättet att man går igenom en mörkervärld som förhoppningsvis då ger en övermättnad nästan i slutet. Och så kommer man ut i det här ljusa när de här bilderna hänger. En av dem som blev helt fascinerad och köpte en tavla av dig som du nu har ett samarbete med, det är den här personen, en av världens största författare. Du får berätta själv. Vi har en film här där han själv läser. Ja, du kanske ska säga vem det är vi ska... Ja, det här är Salman Rushdie som jag samarbetar med. Mm. Vi ska lyssna på Salman Rushdie och dina konstverk. I can still see a personal letter signed by the Prime Minister of India. It has a headline, Midnight's Child. The happy child of that glorious hour. Mm. BBC får vi tacka för det där. Men vad är det för något samarbete? Det här är ett samarbete mellan då Salman Rushdie och tonsättaren och kompositören Itay Shapira. Och det kom till för att Itay frågade mig för några år sedan om jag ville tolka Salman Rushdies bok. Itay gjorde nämligen, han skrev en konsert inspirerad av Midnight Children. Mm. Och jag sa att det gör jag gärna om då Salman tycker att det är en bra idé. Mm. Och efter att vi samtalat med honom så inledde vi en rad samtal där vi diskuterade likheter och olikheter mellan de olika konstformerna då, litteratur, musik och visuell konst. Vi får stoppa där, vad spännande. Men nu vill jag bara avslutningsvis säga, se det här på Valdemarsudde. Stort tack. Tack så mycket för att du kom hit. Det finns mycket att prata om kring den här utställningen.